Välkomna då till denna existentiella salongspecial. Oj, det blev lite svettigt där. Redan nu, det kommer bli ännu värmare snart. Precis, när tekniken strulade. Vi är några minuter sena, vi ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Du skriver ju om tekniken som ett ny religion. Den sviker och gör oss besvikna. Precis. Vi kan inte kontrollera det heliga, precis. Så är det. Så är det. Jo, det är ju så här, Joel, att du och jag hade ju för ett år sedan ungefär ett antal existentiella salonger inför publik. Som ju var väldigt spännande och intressanta samtal som du och jag förde inför publik. Nu är det coronatider, så då gör vi på det här viset. Vi livesänder detta istället från ett litet kontorsrum på bokförlaget Fri Tankes lokaler, i de lokalerna. I Hasselbacken, här på Djurgården. Väldigt fint. Det är väldigt varmt här, så om vi blir lite svettiga så förstår ni vad det beror på. Utöver vad vi kommer att prata om, som kanske också är varma frågor. Verkligen. Vi ska börja med, du har ju precis i dagarna släppt din nya bok som heter Gudjakten. Och med undertiteln Existentiell svindel i det 21 århundradet. Joel, vad handlar den här boken om? Den boken handlar om vad som... hur vårt samhälle ser ut om vi tittar på det och inte tänker i första hand på titta på det politiskt eller ekonomiskt eller kulturellt som vi ofta är vana att göra i debatter, utan om vi tittar på det religiöst, teologiskt och existentiellt. För det tror jag är ett perspektiv som vi behöver återvinna i samtalet, inte på bekostnad av de andra, men tillsammans med det. Så jag försöker titta både på religiösa saker som den kristna högen, pingstväckelsen, islam, men också på saker som är liksom sekulära vardagsfenomen som konsumtion och digitalisering och nationalism, och titta efter den här religiösa dimensionen i det utifrån en tes som att religionen liksom försvinner inte bara för att de traditionella religionerna går ner eller minskar inflytande, utan den tar nya former. Ja, precis. Och boken har ju redan hunnit få flera recensioner. Per Svensson idag i Expressen. Ja, det var jättefin. Han... väldigt fin recension. Ja, verkligen. Han hade verkligen... nej, men det är någonting med när man skriver att, så här, att bli... precis som ett samtal när man blir lyssnad på. Och när man ser att någon har verkligen har läst, så blir man väldigt... jag blir väldigt rörd av det. Jag blir så här, och så blir man ju väldigt glad när den personen... alltså, om någon verkligen har läst, då kan man känna nästan att den får säga vad den vill, bara man är glad för uppmärksamheten. Men när han dessutom var så positiv, så blir man ju väldigt... det är hedrande. Han är en person som jag själv har läst och sett upp till, så att det känns ju lite extra då. Det är ju så att, det ska jag ju säga direkt, att jag sitter ju egentligen med två hattar här. För dels är jag ju din förläggare för boken som kommer ut på Fri Tanke. Men sen har jag ju också varit din diskussionspartner i Existentiell salong. Och det är ju inte egenskap av förläggare, utan i egenskapen av att jag företräder en annan livsåskådning än din. Sekulär humanism i mitt fall, och i kristendomen så att säga. Och det har ju varit lite grann poängen med de här existentiella salongerna. Att föra ett samtal utifrån våra olika livsåskådningar om existentiella frågor, helt enkelt. Precis. Ja, men... och därför så blev jag ju glad när du bad mig skriva förordet i boken också. Det var väldigt kul att få göra. Ja, roligt att du ville. Och det är så roligt, för Per Svensson noterade ju också det, och han kallar ju dig för en stridshäst. Ja, precis. Och mig för en ärrad religionskritiker. Du gillade inte ärrad riktigt där. Ärrad, men jag tycker att jag... vadå? Precis. Det var roligt. Ja, det var det. Men du... låt oss tala lite grann om de konkreta frågorna som du tar upp. Om jag tolkar det som att du med den här boken vill säga att människors längtan efter något heligt, den är liksom konstant. När man slutar tro på Gud så skapar man substitut för Gud. Ja, precis, det tror jag. Och de här substituten kan vara liksom bättre eller sämre. Och jag blir ibland... så här anklagad för att vara missionär och tycka att alla ska bli liksom kristna och en viss rekatering. Men det jag framförallt är ute efter idag är en slags fördjupning. För man ser en del substitut som blir direkt problematiska. Som konsumtion, som nationalism. Jag skulle också säga att den romantiska kärleken i vissa former är ett destruktivt substitut för att man gör... den andra i sitt förhållande till Gud. Och det kan den andra inte bära. Så det kommer bara göra båda olyckliga. Men sen så finns det saker som är bättre och mer fördjupande. Och liksom olika de traditionella, stora religiösa traditionerna. Men också sekulär humanism som jag har ett kapitel om. Och som jag tycker att det här är ändå
en livsåskådning som tar de existentiella och etiska och moraliska frågorna på allvar. Och det är mycket bättre att folk blir sekulära humanister än att de är ingenting, så att säga. Så att, jag vill uppmuntra till fördjupning var man än står, så att säga. Det är intressant att du nämner kärleksrelationer, därför att kärleksrelationer kan ju bli destruktiva, uppenbarligen dysfunktionella. Det läser man ju om hela tiden. Och erfar. Och det är ju också vad sekter, du talar om Knut till exempel, som ju har väldigt mycket likheter med en dysfunktionell kärleksrelation. Ja, men verkligen så. Och det där, det finns någonting i att, som vi kommer tala om idag när vi talar om religiös extremism och sådana saker, att man kan säga så här, och titta på den religiösa extremismen. När det finns en sån extremism så måste ju religion i allmänhet vara någonting dåligt. Men det är ju som att säga, titta på liksom dysfunktionella kärleksrelationer där det försiggår psykisk misshandel eller till och med fysiska våldsamheter. För det säger vi inte att kärleken är någonting dåligt. Så vi måste förstå att att något kan korrumperas och bli fel är inte ett tecken på att det ursprungliga och goda är dåligt. Snarare ofta tvärtom. Att det, liksom, det är just för att någonting är så gott och bra som det blir så väldigt djävulskt när det blir dåligt. Mm. Men då tänker jag som sekulär humanist då, så tänker jag att det finns ju ett problem med att om man grundar en uppfattning eller en åsikt i föreställningen om att den kommer från Gud. Mm. Det här är vad Gud vill. Mm. Så att säga. Då händer någonting som inte händer om man hävdar att det här grundar sig på en lagstiftare eller på en filosofisk ståndpunkt. Det som händer är nämligen, jag kan inte ifrågasätta det eftersom det är Guds vilja, även om jag inte förstår att Gud vill det, eller varför Gud vill det. Ja. Det vill säga, vad jag försöker säga är att jag tänker mig att det kan vara liksom farligare att grunda en åsikt som, eller en handling i Guds vilja än att grunda den i någon annan ideologis vilja. För de går att rationellt frågasätta, men Gud går inte att frågasätta. Mm. Jag förstår den invändningen i teorin, så att säga. Men jag skulle säga att i praktiken fungerar det ofta så här. Att de flesta stora religioner säger att vi förstår inte, vi har inte direkt tillgång till Guds vilja. Det finns ett glapp mellan Gud i sin himmel, så att säga, i en annan dimension av tillvaron, och våran kunskap. Så därför finns det alltid en tolkningsprocess i den här liksom överföringen. Och i alla stora traditioner så finns det liksom, teologerna liksom utlägger det på det här sättet, vilket skapar snarare en slags epistemologisk ödmjukhet. Vi kan inte veta. Men du har ju helt rätt att det finns en väldig potential för missbruk i att man säger att detta vill Gud, alltså. Men man kan också säga att ibland så har det också varit så att i den västerländska moderniteten så har det blivit så här, detta är rationellt. Vi kan liksom nästan bevisa eller resonera med en perfekt logik fram till att det här är ett rätt beteende. Och därmed kan man också motivera att man försöker, jag tänker på att man, när man har försökt liksom bomba fram demokrati och sådana saker som har gjorts ibland i någon slags, inte då med kristen motivation utan snarare än liksom allmändemokratiskt. Så jag vill säga att det kan leda fel i båda de här resonemangskedjorna på lite olika sätt. Men jag vill ändå uppehålla mig med det här lite grann. Jag försöker ta ett väldigt konkret exempel. Om jag säger så här, jag har läst Spinozas etik och jag tycker den är så himla bra på den här punkten. Mm. Då skulle någon annan person kunna säga så här, ja, men Kant ifrågasatte hans etik på de här punkterna. Mm. Det är liksom olika, så att säga, rationella argument som man är tvungen då att förhålla sig till. Och där måste bedöma om jag tycker Kants invändningar mot Spinoza är adekvata eller inte. Yeah. Men om någon säger så här, det här är Jesus etik. Mm. Jesus är Guds son. Mm. Och det här är Guds vilja. Då upphör ju liksom, alltså, i värsta fall kan dialogen upphöra. Och den kan inte upphöra i det andra fallet. Ja, men om man tar en sån som, alltså I den kristna traditionen, om vi tar en sån figur som John Wesley, metodismens grundare på 1700-talet, som ansågs vara liksom i sin tid nästan en fanatiker, för han var evangelikal och han var väckelserörelsegrundare och så här. Då sa han så här, när vi resonerar om religiösa ting, då har vi fyra saker fyra källor till kunskap. Vi har skriften, vi har traditionen, vi har vårt förnuft och vi har vår erfarenhet. De här fyra måste liksom balansera varandra. Och tittar man i praktiken på den kristna traditionen så är det ju inte så här, det står i Gamla testamentet att man ska liksom stena
äktenskapsbrytare, det står att man inte får tatuera sig och sådana saker. De här sakerna efterlevs ju i praktiken inte, för att man har de här andra källorna. Man har haft en intellektuellt resonemang från allra första början. Sen speciellt i vår moderna tid där vi har en sån liksom fixering vid det entydiga och vid texter också. Så blir det ibland så att folk rycker ut vissa trossatser och vissa dogmer och säger att det är det här som ska liksom gälla. Och då får man det där som du beskriver. Men jag skulle säga att de religiösa traditionerna hittar system för att hantera det. Och de är inte system. Alltså de är inte liksom system som man ska hålla sig till, liksom åsiktspaket, utan de är ett sätt att tänka. Och det är så som jag i boken försöker liksom använda den kristna traditionen. Det ger mig vissa axiom och värden, existentiella axiom, men inte slutgiltiga svar, utan jag måste resonera och tänka mig fram genom dem. Jo, men Joel, jag vill uppehålla mig en lite till med det här med... när åsikter eller värderingar har gudomlig sanktion, att det är svårt att diskutera dem. Jag fick en aha-upplevelse en gång när jag var bjuden på middag hem till en muslimsk fundamentalistisk familj, får man säga, väldigt from, alltså någon slags amish-motsvarighet. Och där kvinnan i familjen sa att hennes bästa väninna var en kvinna som var serbisk ortodox kristen. Och som hon tyckte väldigt mycket om. Och hon sa att, den här kvinnan då, muslimska kvinnan, sa till mig att jag känner så stor sorg över min underbara väninna som jag älskar. Därför att hon kommer ju hamna i helvetet. Hon är inte muslim. Och då gick det upp för mig att det var ju inte någonting hon ville eller önskade. Det är vad Gud har sagt. Ja, precis. Det är det som gäller. Förstår du vad jag menar? Ja, precis. Men finns någon fara i det där som inte återfinns i några andra liksom sekulära filosofiska system? Ja, i det där fallet beror det på vad hon gör med kunskapen, om det är en etisk fara. Men det är klart att hon uppfattar sig på något sätt liksom bunden av en gudomligt sanktionerad etik, men hon väljer fortfarande att agera gott och att tycka om henne, så att säga. Och nog kan man tänka sig att det finns liksom motsvarande liksom där man inte, för hon, det är inte hon genom sin tro som dömer henne till helvetet. Hon uppfattar bara att kosmos är inrättat på det sättet. Och det är ungefär som att säga, jag känner en så stor sorg av att jorden ska gå under om 10 år i klimatförändringar. Om jag tror det är inte jag som... Alltså, om jag skulle börja gå ut och liksom bomba sönder, då skulle vi, för att skynda på det eller för att göra någonting, då skulle vi ha ett etiskt problem där. Men det är klart att det kan ju vara en tragedi för en människa att känna sig bunden på det sättet av sin religiösa övertygelse och känna att jag här tvingas jag nästan tro någonting som jag inte vill. Och sådana dilemman tror jag religiösa kan befinna sig i ibland. Kanske också. Men jag skulle säga att som en biskop har sagt, teologens uppgift är att säga det är komplicerat, få inte panik. Alltså när vi ser en sån smärtpunkt och så, då måste vi borra i den. Och liksom, vad är det här? Kan vi ha missförstått någonting här om Gud? Är det så att jag har en högre moral än Gud? Och hur ska vi tänka kring det här? Det låter som budskapet i Liftarens guide till galaxen. Ja, det var länge sedan, men det är väl fin. Vi läste och citerade mycket den när jag var tonåringen. Livets mening 42. Men nu ska vi tala om allvarliga saker ändå. För jag tycker vi ska resonera lite grann om det som har hänt nu i Malmö senaste veckan. Två personer, en gatukonstnär, Dan Park, och en dansk, så vitt jag förstår, extremistisk politiker, eller ja, högerextremist i alla fall, ansökte om att få bränna Koranen. Och de fick aldrig tillstånd, men de ordnade ändå någon slags koranbränning eller sparkade på en koran i alla fall. Det var väl kanske flera, jag vet inte riktigt vad som hände exakt, men det var ju då utanför polisens tillstånd. Det blev enorma kravaller. Vad tänker du kring en sån händelse? Hur ska samhället förhålla sig till detta? Ja, nej, det finns ju mycket att dra i det här. Det känns väldigt kul att få ha det här samtalet och få liksom vrida och vända lite på det här. Det finns ju någon slags baseline här som jag tror vi båda kan vara eniga om, att det är liksom att bränna en koran är liksom
juridiskt tillåtet under vissa förutsättningar då, yttrandefrihet och sådana saker, men moraliskt förkastligt då, speciellt när man gör det i den där liksom inramningen som det är. Och det här ska man liksom inte trivialisera, utan det är ju en sak, tänker jag, om det skulle vara en så här en hbtq-person uppväxt inom muslims församling som skulle då ha sagt så här, det här har gjort mig så mycket ont så jag vill liksom bränna den här Koranen för att visa det här då. Då skulle man kunna liksom förstå det uttrycket mer också moraliskt. Mm. Men när då liksom intentionen spelar roll, det är det som jag är på väg mot. För när en då högerextrema politiker säger vi ska liksom bränna Koranen och vi gör det för att visa liksom, för att håna, förakta för islam, vi vill att alla muslimer ska utvisas och vi vill provocera den här gruppen, vi vill skapa oreda i samhället, då är intentionen värre. Och det finns också ett, när man bränner någonting, det finns ett implicit hot i det, liksom, som vi vet med bokbål och liksom det här, när man bränner böcker bränner man slut också människor och sådär. Det är ingen trivial sak att göra det. Så att det är liksom verkligen ja, moraliskt förkastligt. Mm. Så tänker jag till att börja med, så att säga. Nej, men jag tänker också att det är klart att det är skillnad på till exempel, en annan hädelse var ju Life of Brian kom, och det var ju många kristna som verkligen tyckte att den inte borde visas. Och det var ju förstås hädelse i någon slags mening, men det är klart att det finns en skillnad på en intelligent satir, ja, och väldigt rolig satir, ja, och att bara bränna en bok för att visa förakt och håna, så att säga. Så att i den meningen är det klart att det är en stor skillnad. Men vi är väl båda överens om att det ska absolut vara lagligt att göra detta. Ja, jag vill säga så här. Jag har inte... Jag tycker att den svenska lagstiftningen på det här området är bra. Sen hur det är exakt med vad man ger polistillstånd till här, var och när och sådär. Jag tyckte kanske inte den här nazistmarschen förbi synagogan på Jom Kippur var helt liksom smart av samhället att liksom tänka. Jag tror polisen kan säga nej till en plats. Ja, och här gjorde de ju det också. Men de får inte säga nej totalt till manifestationen. Nej, precis. Och, tycker jag. Ja, och det håller jag med om. Och jag skulle bara vilja hänga kvar en sekund i Life of Brian. För dels är det som du säger, det är en satir. Det är något annat än liksom hån. Det finns liksom en förståelse och den liksom intelligens. Och sen så sägs det ju ofta att många kristna är upprörda. Och det finns exempel på det man kan säkert hitta. Jag har aldrig mött någon kristen som inte tycker att Life of Brian är en väldigt rolig film. Alltså när jag växte upp... Nej, kanske så. Och jag undrar om det här är en generationsfråga. För när jag växte upp i en liksom frikyrklig miljö, liksom tonåring och sådär, på 90-talet, då hade vi ju ofta filmkvällar och såg Life of Brian. Det var en av de vanligaste filmer vi såg. Och när jag var i Utah, i Salt Lake City, mormonernas liksom, och besökte dem och besökte en vän som är mormon och sådär, då så pratade vi och skrattade tillsammans med dem åt Life of Brian, och Jesus är ju liksom helig för dem också. Så att ibland är det så också att man tror, och det har också lite med medialogik att göra, att religiösa är mer känsliga än vad de själva verket är. Jag är med i liksom vissa så här religiösa satirgrupper på nätet och det liksom delas halvt blasfemiska saker, kan man tycka. Men liksom, man måste få skratta åt saker. Jag tror att liksom många inser det sundare. Jag tycker att det är en så här bra sak som Amos Oz påpekar i sin bok om fanatiker. Alltså vikten av att kunna skratta åt sig själv som ett tecken på att man inte är på väg mot... Nej, alla kan inte det. Inte alla kristna heller. Alltså, men... Jag har faktiskt infiltrerat en grupp på Facebook som heter Christians Against Dinosaurs. 2000 amerikaner mest, som verkligen menar att dinosaurs har aldrig existerat. Uh-huh. De är en del av en stor konspiration, att man låtsas att de har funnits för att locka människor till museum, och att det är liksom en ateistisk konspiration. Påståendet att dinosaurier är funnits. Jag tror att det skrattar inte. Nej, men tänk liksom så här flaggskändningar och flaggbränningar. Det finns ju en grupp i Sverige av liksom
nationalister eller konservativa och sådär som uppfattar att man ska liksom hedra och respektera flaggan och som blir väldigt provocerade. Och du skulle säkert kunna liksom, alltså, frågan är vilka man gör till de representativa rösterna. Alltså, och här är det lite så här, alltså vi lever i ett samhälle där allting som är moraliskt dåligt inte är förbjudet. Mm. Och det är ju... Och inte bör vara förbjudet. Och det är ju på ett sätt lite kontraintuitivt. Ibland så säger vi också det, liksom, att svenskar är väldigt rättspositivistiska. Vi har en slags intuition att lag och moral ska överlappa helt då. Men så är det att leva i ett mångkulturellt, liksom, pluralistiskt samhälle. Och det innebär liksom lärprocesser för oss alla. Kommer du ihåg när Notre Dame brann och Alex Schulman skrev Äntligen? Det var ju många, inte bara religiösa, som blev vansinnigt upprörda på det. För det är liksom, när det sätts på sitt spets, liksom, någonting man är väldigt... Och så kommer någon och bara... hånade, alltså, han skämtade. Det var uppenbart för oss som känner Alex Schulmans humor att han skämtade, men det väcker sådana känslor. Och så frågan är liksom, och det här är inte att urskuldra, men jag tror att det ligger någonting mänskligt i det, men vi måste, som sagt, som jag skriver i min bok, det pluralistiska samhället är inget kuddrum, vi måste liksom lära oss att hantera och kanalisera de här känslorna på konstruktivare sätt än vrede och de tragiska kravaller. Och här har vi och här finns det en lärprocess som kan vara, som, där vi kan ha, liksom, befinna oss på olika platser här. Men det är ju uppenbart så att det blev väldigt starka reaktioner i Malmö på detta. Mm. Och man kan naturligtvis förstå att människor blir upprörda, men att liksom börja förstöra saker, ja, det är ju... det är ju inte rätt metod, va? Nej, det är ju aldrig liksom något som ska ursäktas. Jag pratade faktiskt senast idag med en god vän till mig som är praktiserande muslim. Mm. Hon sa liksom att, ja... det ska vara tillåtet att bränna Koranen. Ja. Och vi får kritisera det i tal och skrift. Nej, exakt. Jag talade med... Det var några ortodoxa kristna, östkyrkliga kristna, som var upprörda på Sveriges Television för, det var en tid sedan, för någon sketch. De hade liksom satirsketch och sådär. Och själv tycker man ju bara så här, det är bara... Ja, det är så det är, och det är inget att bry sig om, och hedningarna larmar ungefär. Men de var väldigt upprörda och tyckte, va, hur kan det här? Och då sa jag till dem så här, visst, ni kan ha en demonstration mot detta. Ni kan säga, det här är fel, det här är kränkande mot oss, kan ni till och med säga. Men ni får inte säga, SVT ska ta ner det här, eller det borde förbjudas. För att så ser inte lagen ut. Alltså, det här är förutsättningarna för det demokratiska samhället, för yttrandefrihet. Och det måste ni förstå. Och då liksom, när vi pratade om det och sådär, så fanns det absolut en förståelse. Men jag tycker det hade varit liksom en fredlig demonstration där man säger... liksom, det här, ni vill bränna Koranen för att kränka och håna oss, vi tycker det är fel. Det är ju, det hade inte varit något konstigt alls. Det är liksom, då rör man sig inom det här sättet som vi har satt upp för att kanalisera åsikter och känslor i det offentliga, då, den fredliga demonstrationens form. Så. Jag vet ju, apropå Life of Brian, så även musikalfilmen Jesus Christ Superstar blev ju också väldigt kritiserad. Mm-hmm. Sågs vara hädande, så att säga. Och det roliga är ju att det är ju en ganska elak satir på kristendomen. Mm. Mm. Men nu spelas ju den i svenska kyrkor. Ja, det har hänt. Jag älskar den musikalen. Jag kan den i stort sett utan till. Det är klassisk musik också. Ja. Men min poäng är att när den kom så var det många som reagerade väldigt starkt. Då tycker jag det är så sympatiskt när man ser... det finns ju en modern musikal som heter The Book of Mormon. Just det. Och när den gick upp på Broadway, hur reagerade mormonkyrkan då? Jo, de köpte utrymme i programbladet och satte in en helsidesannons, alltså i musikalprogrammet, där det stod så här: nu har ni sett The Book of Mormon, är ni nyfikna på den verkliga boken? Det är så bra. Det är ju underbart. Ja, det är liksom, det är så man måste liksom göra, ta den här energin som man får liksom, och hitta ett sätt att liksom kanalisera den på något konstruktivt sätt. Så. Men det är inte, ja, det är uppenbarligen inte alltid lätt, men det är mycket. Och vi har ju en självcensur idag. Ingen skulle sätta upp en musikal om Mohammed. Nej, det där är ett problem. Det är såna otroligt starka känslor, både
kring de här ämnena. Både liksom starka känslor att man, ja, de här upploppen som vi har sett, och också en stark islamofobi i samhället. Så att det här blir ju liksom ett verkligt, ja, det blir ett verkligt problem, för vi kan inte heller liksom ta med silkesvantar. Det blir liksom ett slags underkännande av en grupp. Och här måste man också komma ihåg att så att säga, det var muslimer som var ute och vandaliserade och på olika sätt i det här, även om såklart att sådana här händelser drar alltid till sig en viss typ av människor och det finns en mix av drivkrafter. Men det var också muslimer som var ute bland annat och städade upp efteråt. Så att det är klart att det är ju, det finns ju liksom många olika uttryck för, det är inte att säga att det här var liksom, det är ingen bra reklam för islam när det liksom brinner bilar och går människor och skanderar Allahu Akbar. Liksom. Det är någonting. Och det är inte, går inte heller... Skanderades ju värre saker. Ja, precis. Vi kan komma in på det. Men och det här är ju någonting. Vissa säger så här, det har ingenting med islam att göra. Det köper inte jag, alltså som teolog och religionsvetare. Alltså det är klart att religion, i detta fall specifikt islam, är en drivkraft. Sen är det en komplex mix som har med social utsatthet, som har med liksom vilken en känsla av diskriminering, som har med alla möjliga saker att göra, om vi ska göra en, liksom, en hel analys. Men islam är en komponent i det här, i deras tolkning absolut, och många imamer har en annan tolkning, men vi kan inte liksom låtsas att religionen inte är en del av det. Det är klart att det är det. Men det som är intressant är ju ändå, jag vet ju att det var flera imamer som gick ut och sa till sina, så att säga, sina församlingsmedlemmar att låter inte provoceras av det här. Mm. Väldigt sympatiskt. Mm, mm. Samtidigt var det ju 21 muslimska föreningar som skrev till polisen och sa, ge dem inte tillstånd att göra detta. Ja, just det. Det vill säga, jag har sett den skrivelsen. De säger, det här handlar inte om yttrandefrihet, utan det här handlar om religionsfrihet och hädelse. Det ska inte vara tillåtet. Mm. Och det är ju inte så bra, tycker jag. Nej. Det ska vara tillåtet. Ja. Tycker vi båda. Ja, men precis. Jag har inte sett skrivelsen. Men i princip så tycker man, jag tycker det är bra att vi inte har en hädelseparagraf i där. Men det var ju ganska sent vi tog bort den. Jag vågar inte se mig på ett årtal heller här. Så att det är ju någonting här att, som vi sa, alltså, att det kan finnas något av en generationsfråga här också inom till exempel kristendom och så, där man har liksom fått lära sig att det här måste man vara okej med. Men jag får fråga en sak, alltså, det är ganska lätt att se vad som är liksom, i religionerna, vad som är heligt. Jesu korsdöd är helig, den vill man inte häda. Maria för många kristna är helig och sådär. Så vad finns det, och jag tycker så här, känslan av helighet är ju någonting liksom gott, potent och kan användas på olika sätt, men ändå liksom någonting fint på något sätt och starkt. Vad finns det något motsvarande utifrån, där du känner att det här, om man ger sig på det här, alltså familj såklart, det är liksom om någon hånar ens mamma eller sådär, då är det klart att man blir med liksom något principiellt som du känner att det här investerar du. Nej, men jag skulle nog säga som sekulär humanist att själva begreppet helig är knepigt kanske då, men det finns ju någon slags motsvarighet. Och till exempel värderingen att mänskliga rättigheter är, kunna säga, heliga i metaforisk mening. Mänskliga rättigheter tycker jag är heligt i den meningen. Mm. Men så att säga, om de kränks så är ju min respons att argumentera och kritisera, ja, att de kränks. Så att säga. Jag undrar om man skulle kunna tänkt på det här, så här, om man skulle kunna skapa en inramning där man så här, brände FN:s deklaration för mänskliga rättigheter på ett sätt så att det provocerade en så att säga sekulär befolkning. Man behöver ju göra det utifrån en känsla av makt, för att annars så blir det ju liksom bara, vad håller de där fåntrattarna på med? Utan det skulle ju behöva vara liksom så här. Det skulle behöva vara någonting. Men för det är ju, det är en skrift som vi kan komma, liksom, det, som för vissa människor, som Jan Eliasson tror jag det var, han går alltid omkring med deklarationen i innerfickan på rock. Ja, precis så. Det är liksom vältummad. Och jag ska inte säga att han kysser den, men som jag har hört att han alltid har den i innerfickan. Alltså vissa människor har en väldigt stark relation till den texten, så att säga.
Men det är svårt att se att det skulle... Ja, inte, alltså, inte på det. Alltså, jag tror ingenting skulle få, få mig att gå ut och tända eld på bilen. Nej, precis. Men om det inte hotade liksom de som står mig nära. Ja, precis. Men det är ju en annan sak. Mm. Nej, precis. Principiellt. Men du, en sak som jag tycker är lite bekymmersam, det är ju att nu när jag har följt det här i sociala medier så, så är det ju ändå ganska många röster, även inte, inte bara muslimska röster utan sekulära, vad ska vi säga, personer som säger att nej, det borde verkligen inte vara tillåtet att bränna en koran och sådär. Och det, nej, vi borde faktiskt ha en begränsning av yttrandefriheten när det handlar om den här typen av kränkande beteende. Mm. Jag får en känsla av, och jag har inget starkt vetenskapligt metodiskt stöd för det här, men jag får en känsla av att det i viss mån är samma personer som skulle vilja förbjuda koranbränning som tyckte det var oerhört bra att Ecce Homo, Elisabeth Olssons så att säga gay fotografier av Jesus och så vidare, de ställdes ut i Uppsala domkyrka. Mm. De samma personer i viss mån tyckte det var oerhört bra. Trots, menar jag, att det provocerade ju en del kristna, långt ifrån alla kristna, det var jättebra kristna också, men en del kristna blev ju provocerade utav det och upplevde att det här var hädelse av Jesus istället då. Och jag får inte riktigt ihop hur man både kan tycka att det var bra och vilja förbjuda koranbränning. Man borde tycka att båda ska förbjudas eller båda ska vara tillåtna. Kan det vara så här att de som säger så resonerar utifrån en maktanalys där de säger den svagare gruppen ska värnas? Och i Elisabeth Olsson-fallet så är det HBTQ-communityn och i det här fallet så är det den muslimska minoriteten. Medan du resonerar utifrån det principiellt. Vi måste ha vissa principer som är lika för alla och lagen måste fungera så. Lagen ska inte hålla på att vikta vilken grupp som råkar vara stark eller svag. För därför att maktanalysen är så subjektiv. Ja. Om jag läser konservativ kristen press, vilket gör ibland i världen idag, då tycker ju de att HBTQ-rörelsen har alldeles för stor makt. Ja, precis. Precis så. Ja, men det. Ja, precis. Och vem man får. Det, precis. Och därför måste man ju ha en princip som är konsekvent. Ja, men det finns ju ett lagerutrymme och det är ju hets mot folkgrupp då. Och så där yttrandefriheten, liksom där det sätter stopp då. Och jag vet inte exakt hur formuleringarna är där, men det är klart det är uppmaning till våld och sådana saker som är där. Och liksom, jag vet inte om det också är grov ringaktning eller sådana saker, men där har vi, och det blir ju väldigt aktuellt också till när vi ser liksom, det jag tycker det är mycket svårare att göra bedömningar, det är när den judiska minoriteten, för det finns ett så starkt minne av och även levande idag den här antisemitismen och de fruktansvärda följder som det har fått, så där tar jag liksom väldigt starkt illa vid mig när det sker liksom provokationer och kränkningar och sådär, för att man vet, anar vad som liksom intentionerna där. Så att det är inte enkla liksom lagrummen, men jag tycker också att vi måste jobba med principer snarare än maktanalyser som regel. Mm. Nej, men det är intressant, för det du säger är att du ändå tycker att yttrandefriheten ska begränsas lite grann, nämligen när det blir hets mot folkgrupp. Ja, precis. Med om det också. Ja, ja. Men det är ju i USA har man ju inte den inskränkningen. Nej, precis. Sverige har ju en mer begränsad yttrandefrihet än i USA. Mm. Jag tycker också att det är rätt och riktigt. Men jag kan inte se att en koranbränning skulle kunna definieras som hets mot folk. Nej, precis. Nej, men det är precis det, är det som blir liksom... Var man död åt kategorin X eller folkgruppen X, då är det ju hets. Ja, och det var ju det som vi var på väg att komma in på tidigare, som vi skulle också säga. Att det var ju också någonting som dök upp i de här. Man ropade... åkallade ett slag då. Jag skrev upp det här för liksom Kaivar, precis. Ja, något sånt där som vi var en massaker av en judisk grupp då. Och det är ju liksom mycket liksom död åt judarna liksom, som det betyder. Och det där är ju väldigt liksom obehagligt. Och här kommer vi in också på hela den här frågan om, alltså det finns ju idag när det gäller liksom, som vi säger, det muslimska civilsamhället en del frågor att ställa. Det gäller förekomsten av antisemitism som vi hör mycket om bland annat i Malmö och andra delar. Det gäller liksom, en del frågor som ställs om muslimska brödraskapets inflytande. Det gäller såna här händelser med kravaller. Vi hade liksom, IS-rekryteringar för några år tillbaka och såna saker. Och
media har ju stått liksom ibland lite passiva och tvekande. Man vill, vet inte, ska vi ge oss på det här? Spär vi på ett annat stort problem i samhället som är islamofobin som kommer fram varje gång något, en moské ska byggas eller när Gina Dirawi blir julvärd liksom, och det blir väldigt liksom, hatdrev mot henne. Så hur ska man hantera det här? Och mitt förslag när det gäller att hantera det här, det är att så här, skriv och forska och utforska och täck det här med de här liksom grumliga sakerna som jag nämnde om antisemitismen och sådär. Men se till att vi får en religionsbevakning i Sverige som är så pass bred så att det finns en slags vardagsbevakning. För nu har vi någonting som bara styrs av skandaler och liksom när det händer någonting provocerande knutet till religion. Då är media där, då rapporterar de och så. Och det ska de göra. Men de måste också börja ha en vardagsrapportering. Precis som liksom man i allsvensk fotboll inte bara skriver om matchfixning, om läktarbråk, om domarskandaler. Utan man skriver också om att liksom, nu mötte Djurgården och Helsingborg och det var 2-2. Alltså, skapa en balans genom en bredare täckning. Fast det är inte det här ett problem med nästan all nyhetsrapportering, att det är negativa nyheter som man berättar. Ja, det är sällan man berättar om när någonting går riktigt bra. Nej, precis. I sport. Ja, precis. Men jag skulle ändå säga att vi har ändå i de andra samhällssektorerna, ekonomi, då har vi kvartalsrapporterna och de berättar liksom hur det går för Volvo, politik vi har. Liksom, nu tog det här beslutet, nu har vi det här valet, nu har vi den här debatten. Även akademin så har man så här, ja men den här forskningen visar det här och det här. Så att de samhällssektorerna så har man en liksom vardagsbevakning som är hyfsat bred. Och då så förstår folk att ibland sker det skandaler, men det är inte hela bilden. Men när det kommer till religiösa minoriteter eller religion överhuvudtaget, då har vi bara den här, liksom, det krävs att påven kommer på besök. Då kan vi få en, liksom, någonting annat, men annars så får vi liksom inget. Och då kan det vara en granskande journalistik och sådär också, men här måste journalistiken hitta ett sätt att liksom bredda för att kunna rapportera bättre också om det dåliga. Det skulle vara mitt medskick till Sveriges journalistkår. Nej, men det är väl generellt så att svenska journalister som grupp då, på gruppnivå, inte är så religiöst bevandrade helt enkelt. Nej, tyvärr. Så det är lite grann av en blind fläck. Mm. Jag kan ju då tycka i och för sig att när påven kom till Sverige så behandlas han ju som en rockstjärna. Som en makthavare, vilket han borde. Bra poäng. Ja, jag håller med om det. Det är ju ett problem åt även hållet. Ja, men så är det. Man blir lite starstruck, ja, helt enkelt. Precis. Det är ju som Beatles hade kommit. Mm, precis. Men du, vad tycker du om medierapporteringen kring de här incidenterna i Malmö? Jag har försökt att liksom ta reda och liksom inför det här samtalet kolla. Det man kan konstatera är ju att mycket sprids ju av sajten Samhällsnytt som har fångat upp mycket. Och de filmar ju och så här, och där skulle jag säga återigen då, varför är det så svag bevakning från de andra så att vi tvingas liksom hänvisas till de här klippen som de sprider. Det är inte, så att säga, det är inte deras fel att ingen annan är där och filmar eller fångar upp så. Och så. Jag tycker att det präglas av att, ja, man skulle vilja ha lite mer fördjupning av vad som har skett. Men jag tycker också att det har varit en del liksom nyanserade och fördjupade röster, både från religionsvetare och jurister och sådana saker. Det har skrivits ganska lite om de antisemitiska slagorden som skandalades, ja, där, men väldigt mycket mer om liksom problemet med koranbränningen i och för sig. Ja, just det. Finns någon slags ängslighet, tycker jag, hos journalister att lyfta upp den sidan? Ja, och det är ju inte bra. Det måste man vara tydlig på. Annars så lämnar man också en liksom en fråga hängande som skapar en osäkerhet kring liksom, kan vi lita på den mediala rapporteringen och så där, kring den här frågan. Men här tycker jag också att det har skett en förbättring inom journalistkåren, och det är liksom, inte minst, jag tycker Niklas Orenius på Dagens Nyheter har gjort liksom ett fantastiskt arbete med att vara nyanserad, lyfta fram problem, goda exempel, visa på att det kan liksom gå åt olika håll det här. Alltså, som vi var inne på i början, alltså, religion är rörlig materia. Och det kan liksom
formas på lite olika sätt. Men det är klart att den här det läge som islam, den muslimska traditionen har hamnat i idag är ju inte liksom avundsvärt. Och jag som har en väldigt liksom, som jag skriver, jag har ju ett kapitel i boken om liksom min syn på islam. Jag har en ganska alltså jag tycker ju om mycket den muslimska traditionen, men jag ser ju med sorg på vad som sker till följd av politisering och radikalisering inom islam. Men du tycker de har fel, eller hur? Ja, jag tycker de har fel. Ja, jag tycker att de har fel. Och för mig är det här också en väg ut ur det här. Att jag pratar med mina muslimska vänner. Jag kan sitta på en liksom, i ett panelsamtal och prata med någon och säga, ja, men vi tycker samma om det här och det här. Men jag skulle också vilja sitta, precis som du och jag är civiliserat oense, och vara civiliserat oense med en imam och säga, men du, ni ja, precis, exakt så. Ni har missförstått det här, ni har liksom fel i det här leder till negativa konsekvenser. Och ha dem, och liksom avdramatisera det här lite, att tycka olika i existentiella frågor. Så, ja. Nej men precis. Vi har fått ett par frågor ifrån eller inför det här samtalet som jag ändå tänkte att vi ska ta upp. Mm. En fråga är så här, med tanke på tidigare erfarenheter bland annat från Jyllandsposten, hur ska man väga mellan då yttrandefriheten och säkerheten för till exempel diplomater och affärsintressen utomlands? Mm. Kommer yttrandefriheten medföljer den så att säga ett ansvar för vilka konsekvenser som kan följa, eller bör den vara konsekvensneutral, alltså bör principerna helt strunta i? Mm. Det är en intressant fråga, för det sätter ju också ljus på det här att på något sätt är yttrandefriheten helig för oss. Alltså vi är villiga att betala ett ganska högt pris för att skydda yttrandefriheten, och det gör vi ju för att ja, men för att principer är viktiga, och det här är liksom en dogm i det demokratiska systemet att man ska få säga vad man vill, och jag tycker att det är bra att man ska inte tvinga människors samveten. Det är också för mig som minoritet en viktig sak. Hur tänker du kring den? Jo, nej, men alltså jag tror också att om man börjar kompromissa med det här för att undvika ett starkt obehag eller ekonomiska förluster, då det är väldigt farligt. Mm. Det blir ett sluttande plan helt enkelt. Så jag tycker inte att man kan göra det. Men sen är det ju också så att bara för att någonting är tillåtet så måste man inte göra det. Det handlar ju om någon slags moralisk anständighet. Och jag vet att jag sårar en människa genom att säga någonting till den personen som inte har något annat värde att få alls, ja, då kan jag faktiskt låta bli. Ja. Men ibland har det ett värde. Ja, och det är ju så att det demokratiska systemet är sårbart, och det har alla liksom som har tänkt kring demokrati. Platon sa ju att demokrati är farligt, för det är ju, det kommer leda till pöbelvälde, och den som kan skrämma befolkningen mest kommer få dem med sig, och så kommer de välja en tyrann då. Och då så när demokrati börjar utvecklas och så här, så sa ju demokratiteoretikerna, ja, vi hör vad Platon säger, men vi ska ha en utbildad och informerad och flexibel och lyhörd befolkning. Vi ska satsa på skola, vi ska satsa på utbildning, etik, moral, information, bra medier och sådana saker. Då kan vi hindra att det här sker. Och det är klart att det där känner jag att vi har tappat bort lite. Alltså hur viktigt det är med demokratins ekosystem. Inte bara, men lagarna och principerna är jätteviktiga, men det måste finnas ett ekosystem av engagemang, av solidaritet och av liksom, etik här. Och det är klart att det kan komma sådana provokatörer och extremister och försöka liksom, riva ner det här. Och det är demokratin sårbar för. Så att, därför är det ju väldigt klandervärt det som de gör, att de utnyttjar det på det sättet. Man ser ju just USA nu, tycker jag, hur sårbar demokratin är, så att säga. När ju det börjar liksom krackelera, va? Ja. En president som försöker, vad ska man säga, som försöker, ja, han talar negativt om liksom pressen och sådär, som folkets fiender och sådana saker, och liksom talar nedsättande om juristerna och domstolsväsendet. Exakt. Det är väldigt obehagligt, tycker jag. Ja, men det är det. Och det där, som sagt, att vi måste komma till att så här, det handlar om att vi måste underhålla, inte bara liksom skydda lagarna, utan också underhålla en demokratisk kultur, ett demokratiskt ekosystem i samhället. Vi fick en fråga också som är följande. Varför är det förenat med livsfara att häda i vissa religioner men inte i andra? Vad är det i religionernas ideologi som avgör hur känsligt det är med hädelse?
Mm. Ja, du är nog bäst lämpad. Nej, men jag skulle säga så här att det finns en, alltså, de flesta kulturer har hållit sig med hädelseparagrafer för att de har varit konsensuskulturer, de har varit liksom religiösa majoritetskulturer, så alla tyckte att det har varit bra på något sätt. Men det hör till den liksom resan in i moderniteter. Moderniteten är ju då, menar jag, inte en resa mot större och större sekularisering nödvändigtvis, utan en resa mot mångfald. Och när vi har ett pluralistiskt samhälle, då drabbas vi också av att folk hädar det vi tror på, eller kan håna eller kritisera och sådana saker. Och det är en viss tillvänjningsprocess att hitta strategier som mormonerna gör då där, att liksom lära sig hantera det. Och man behöver liksom kloka ledare och också på något sätt känna sig som en respekterad del av samhället, tror jag också bidrar faktiskt för att man ska hantera det på ett bra sätt. Och jag tror att många, de allra flesta muslimerna, som den här kvinnan du citerar, som du kände, hanterar det här liksom på ett utmärkt och bra sätt. Men det finns en klick då. Precis som jag tror att man skulle kunna få fram en klick, liksom, sekulära svenskar som skulle kunna bli väldigt provocerade av olika saker, men flaggbränning och sådana saker. Men det är en annan, än så länge hypotetisk diskussion. Samtidigt så tänker jag att vi har ju nu ett politiskt klimat i Sverige med Sverigedemokraterna som ju till exempel i vissa kommuner har velat börja styra vilka flaggor som får vara uppe, ja, och vilken konst som får visas och sådär. Det är inte så att de har förbjudit i och för sig konst, men de har sagt att vi ska inte behöva finansiera konst som tycker passar. Och i och för sig när det gäller flagga så tror jag det handlade om förbud. Man fick inte ha HBTQ eller Pride-flaggan uppe. Precis, på kommunala verksamheter i alla fall. Så det verkar ju vara vissa saker är heliga för nationalistiska rörelserna. Ja, men det blir så. De vill ha ett mer homogent samhälle med liksom där kristendomen liksom får vara något slags shit för samhället. Och där är jag väldigt liksom tveksam till det att liksom använda religionen för någon slags den kristna tron som en slags liksom social ingenjörskonst som de vill göra. Men det är ju på något sätt samma idé om ett liksom homogent samhälle. Jag har en känsla om att liksom islamister, den typen av islamister som vill förbjuda koranbränning, islamister och Sverigedemokrater går hand i hand lite grann. De har ju samma grunduppfattning att man vill ha ett monokulturellt samhälle, inte på sekulär grund, i det ena fallet kristen grund, i det ena fallet muslimsk grund. Mm. Och att man så att säga vill skapa ett antal begränsningar för att skydda det man tycker är heligt. Mm. Precis. Det finns en likhet här. Ja, det finns det. Sverigedemokraterna inte skulle gilla Nej. Att man påtalar. Nej, precis. Det finns om man går ännu mer liksom extremt, så finns det den här white supremacist-killen som Oklahoma-bombaren. Och en av en muslimsk terrorist. Jag tror inte det var någon av 9/11-bombarna, utan det var en tidigare. De två möttes ju i ett fängelse i USA. Och vart ju jättebra vänner. ja, Pankaj Mishra skriver om det i sin bok Age of Anger, där han gör lite den här poängen. Då en av dem sa den andra när han avrättades: jag har aldrig mött en människa som har varit så lik mig som den här. Så det är ju verkligen så, den muslimska terroristen och den liksom white supremacist nazisten. Det finns liksom här, ytterligheterna möts på något sätt. Mm. Vi ska börja avrunda, men kort bara, tror du att vi kommer att gå mot en samhällsutveckling i Sverige där vi kommer få begränsningar av yttrandefriheten för att så att säga skydda inom citationstecken religiösa uttryck, eller kommer det inte gå dit? Nej, jag tror inte det kommer gå dit. Jag tror att det finns så pass starka och kloka röster som kommer vara väldigt, väldigt liksom tydliga på det här. Sen måste vi göra en liksom analys, både tror jag inom det muslimska civilsamhället, vad kan vi göra i att liksom utbilda och tala om den här saken, men också inom samhället i övrigt för att tänka kring det här. Och också ha mycket, mycket fler liksom samtal och dialog än vad som nu förs. Men jag tror inte att vi kommer gå dit här att saker och ting förbjuds. Nej. Är det något vi har missat att tala om du vill lyfta? Ja, men jag tycker vi har täckt detta ganska, ganska allsidigt. Ja. Joels bok ser ut så här. Spännande läsning om existentiell svindel i det 21:a århundradet. Tack Joel för denna gång. Ja, men du, tack själv. Trevligt.